Hej och välkomna till Filip och Ribbans podcast, avsnitt nummer 21. Jag heter Filip Kjellander och sitter här med Jakob Ribbens. Eller sitter med dig, gör jag ju inte, om man ska veta. Eller jag sitter i telefon med dig. För jag är tillbaka i min, ja, eller min flickväns fåtölj. Har du redan snott den också? Det är riktigt sjukt av dig. Koloniserat. Koloniserat. Vad gör man? Vatikanstaten av Phil K. Vad fan? Ja, du vet det. Nej, men vad gör du? Idag? Idag? Den här veckan? Hur mår du? Nej, men jag mår bra. Du har instagrammat dubbelt så mycket än vad du har gjort. Du har instagrammat mer det här året än vad du gjorde totalt förra året. Nej, men... Två bilder då, vill säga. Ja. Nej, men fan, jag är fan helt på gröten där nu. Nej, men jag kände att det stod still så mycket. Det hände ingenting där, så det får fan hända någonting. Nej. Så körde jag den klassiska pluggbilden. Jag har aldrig gjort det innan, så jag tänkte jag skulle ge mig på. Pluggbild och så solnedgångsbild har det varit på en och samma vecka här. Vad är någon slags kampanj du håller på med, eller? Ja, jag försöker sälja mig själv. Ja, bra. Jag gillar sånt. Men det, än så länge har jag inte fått några samtal, men jag väntar ivrigt. Ja, men du kan nog fortsätta vänta, tror jag. Men annars är det bra. Går plugget bra? Ja, det går bra faktiskt. Det brukar ofta vara då man vill instagramma, tänker jag. Ja, nej, men det gick faktiskt bra. Och det var lite så, jag skrev också typ att jag skulle, nu jävla ska jag skriva som poetiskt. Lite med orden där. Ja, det gjorde jag. Poetitalistisk tid. Men, vad är det? Jag vet inte riktigt. Jag visste att det var poserande. Det var rätt avposerande. I knew it. Vad sa du? Nej, det är rätt avposerande. Alltså. Det är verkligen bara bullshit. Jag har ingen aning vad det betyder. Eller, fan, jo, jag hade aning om det igår när jag skrev om det. Men just nu så har jag tappat exakta definitionen av det. Och sådär. Annars då, hör du själv? Jo, det har varit en bra vecka. Det har varit häftigt och jag och Minette, alltså det här komma in i vardag på något sätt. Alltså vi har ju kanske inte gjort det än riktigt, men det börjar ju, man börjar väl kanske se hur det kommer bli lite. Man börjar se ramarna, hur det kommer se. Ja, strukturen i det. Och det, jag tycker det är ju helt fantastiskt. Mysigt ju. Vi har aldrig riktigt haft det där. Ja, men det känns som att det kommer fungera jättebra. Så det har ju varit mysigt. Det är kul att se hur du har flugit fram och tillbaka. Men helt plötsligt så börjar du hemma, sen så är du inte här längre, sen så är du hemma igen och så bara, man bara, vad fan händer? Ja, men nu har jag ju testat det här upplägget med att jag kommer hem som ett jobb. Alltså jag kommer hem och så pluggar jag och då kör jag, det är ju masteruppsatsen nu. Och där är det så här, vi hade ju en träff förra veckan med liksom hel klass och den som är på något sätt organisatören, eller vad säger man, kursansvarig. För masteruppsatsen. Han bara, så kan vi ses igen i slutet av februari. Men så löser ni det där. Vi kan ses nästa vecka för ni som inte har handledare. Men så, kan ni skicka in PM:et där i slutet av februari. Ja, eller tidigare. Det är ju bättre för er. Men det löser ni. Hej. Jäklar. Och jag älskar ju när det är sådär. Mycket eget ansvar. Men då behöver man ju verkligen lägga upp det. Jag ser det ju som ett jobb nu. Jag sticker ju härifrån vid 8. Och sen så är jag hemma. Och så pluggar jag fram till 5. Liksom, eller 6. Ja. Det är ju superbra. Jag tror väldigt mycket på den idén. Alltså så, just. För då är det så här. Isär. Så behöver jag inte ångest för att jag inte pluggar när jag är här. Nej, och precis. Så är det enklare att fokusera på plugg när jag väl är hemma. Ja, precis. Och då slipper man onödiga liksom tjafs typ om att den andra måste vara tyst och den andra att prata för mycket och sådär. Alltså så. Det är liksom, för det är bara, det är liksom lite ett recept för att det ska, vad heter det? Ja, du menar hemma för husfriden. Ja, men precis. Jag menar, det är lite som att det kan kommer att grinda mot varandra, om man ska säga så. Liksom att, ja, men liksom... det är viktigt med egen tid också. För båda två. Även fast man vill vara med varandra hela tiden så är det nog mest hälsosamt att speciellt i början inte försöka göra det, kanske. Ja, men precis. Att vardag saknar varandra lite. Liksom också. Att liksom att få så här, vara fram varandra en hel dag och känna sig, fan, det ska bli mysigt att träffa min respektive nu. Ja, men verkligen. Så att det blir, ja, men också lite förändring i. Alltså jag tror också att man hade blivit knäpp om man bara sitter i ett och samma rum i liksom timmar ut timmar. Eller ja, det är ju det. Säg jag inte gör i mitt egna rum. Ja, det är det jag gör just nu. Ja, nej, men det är också en annan sak när man delar utrymme, tror jag. Look. Ja, men det tror jag. Absolut. Det tar ju alltid mer energi, givetvis. Även fast det är positivt. Jo, men vad tänkte jag säga? Jo, det har varit jätteroligt och det har gått jättebra. Och jag har ju fått leka jättemycket med min Ketonix.
Min sådär, ja, just det. Som man mäter mängden, ja. Ketoner. Ja, kan man säga. För det är ju så när kroppen, det finns, ja, det ska vi inte ens gå in på. Men det är ju så när kroppen tillverkar ketoner så måste det komma upp till en viss nivå av ketoner för det ska kunna tränga igenom blod, vad fan, hjärnblodsbarriär, blodhjärns, ja, hjärnbarriär i alla fall. Så det kommer in i hjärnan så att hjärnan kan använda det som fuel. Okay. Och det finns typ tre typer av ketoner, eller som gör ut ketoner. Och en av dem är så pass små som partikel att de tränger in i lungorna. Och därför andas vi ut dem. Och det är därför det är så ett bra sätt att mäta ketonerna på. För att ju högre nivå vi har i kroppen, ju mer kommer in i lungorna och ju mer andas vi ut. Och därför så kan man då via den här saken som mäter utandningen se att ungefär så här mycket producerar. Coolt. Jag visste inte att det kom in, trängde igenom lungorna på det sättet. Häftigt. Nej, inte jag heller faktiskt. Jag lärde mig det igår. När jag läste. Jag måste ju läsa. Jag läser ju så mycket just nu. Men speciellt mycket om metoder. Och, så att man kan liksom säga att jo, men det här är en legit metod att mäta. För man måste ju hela tiden kunna argumentera för varenda liten del i hela studien. Ja. Så man inte kör en ankle keys. Ja, precis. Ansel Keys då, som i slutet av 70-talet fick oss att tro att fett var det som orsakade övervikt och hjärtsjukdomar. Ja, jag håller på att skriva om honom just nu, bland annat. Ja. Alltså, det, fan vilken fitta. Ja, det får man ändå. Alltså, man inte ska använda sådana ord, men jag förstår vad du menar. Ja, förlåt, fel ordval. Men alltså, jäklar, vilken konstig snubbe. Alltså. Ja, han hade ju inte mycket heder. Nej, han hade verkligen bestämt sig från början. Bara det här, så här, det är fett dåligt. Och sen så hade han liksom letat upp, vad var det? Kreta, var det? Han hade gjort massa, han hade ju, alltså det som han gjorde var att han tog bort saker som inte stämde överens riktigt med hans bild. Ja, precis. Och sen så, han lade inte dit någonting, han fabrikerade nog inte riktigt så mycket själv, utan det var mest att han tog bort allting så att det såg ut som att det var ett klockrent samband mellan fett och... Ja, det var så en jävla fuskstudie så det tog ju riktiga forskare typ 2 år och liksom insåg att man var fan, det här bara hittar på. Vad har du gjort? Ja, men precis. Och sen så hade han gömt bort vissa information. Han har typ skrivit på tysk, så här, liksom typ på gammal tyska och gömt bort det i arkivet och sånt där. Det var helt sjukt. Jag lyssnade på en kvinna som snackade om det igår. Hon är ascool för övrigt. Hon finns på TED också. Jag minns inte exakt vad... Nu ska vi säga. Nina... Scholz. Ja, jag har sett den. Ja. Jag vet precis vilken du menar. Ja, jävligt bra. TEDx East är det. Jag tror att det är lite på Facebook någon gång. Den är grym. Du kanske har gjort. Men jag känner det när du säger det. Skicka den till mig sen igen. Ja, det ska jag, för att den var faktiskt jävligt bra. Ja. Hon förklarade på ett supersimpelt sätt och hur allting ligger till och hänger ut honom rätt av. Så det är skitkoj. Kan vi lägga upp den på bloggen sen? Superbra. Jag har för övrigt uppdaterat, det har blivit en overhaul på bloggen. Så det kommer bli enklare att navigera sig på den. Till exempel om man vill gå in och kolla bara boksummeringarna så kommer de kategorierna finnas högst upp. Så det är bara att trycka på det så kommer du åt dem. Eller om du vill komma åt blogginläggen bara eller bara podcastavsnitten så finns det som tre separata kategorier. Nice, superbra. Allt för att göra det smidigare. Ja, men jag tänker, när jag kom på här nu, jag var inne, när jag råkade gå in på min internetbrowser nu, så jag var igår, så, eller rättare sagt, jag jobbade nu i fredags. Mm-hmm. Och så, på shotluckan, och så var det gick skitbra, skitskoj och sådär, komma tillbaka och köra liksom, och köra hela, grejen igen. så det var skitskoj, men problemet var att halvvägs genom passet så skulle jag hälla upp 2 öl. Och så hällde jag upp den första, ställde ner den och så började jag hälla upp nästa. Men då hade jag spillt lite öl på handen. Så jag tappade glaset rätt ner i bänken. Och så liksom glaset hann före min hand ner i bordet. Och sen kom min hand efter. Så jag liksom köttade in glaset i min egna tumme. Det var inte så skönt. Nej, det låter inget bekvämt alls. Nej, och jag tror typ att den gick... Jag vill säga att det gick in till skelettet, men jag tror inte på det själv. Men det gick in väldigt långt, den här glasbiten, för det kändes som att det tog stopp någonstans liksom. men nu då så har det liksom, det är fortfarande ont i mitt finger. Alltså det har läkt på ytan, men det är fortfarande ont inuti. Så jag började googla igår. Jaha.
Det var inte bra. Det var inte ska man aldrig göra. Nej, det var inte bra. Jag har blodförgiftning och antagligen en glasbit i skelettet. Så att det... Jag tror att du har haft lite mer ont då. Nej. Google alltid rätt, det vet du. Ja, det är sant i och för sig. Never mistrust internet. Nej, men sen har jag... Vad jag tänkte... Jag har vrålat, Jakob. Vill du höra? Jag har ett videoklipp, ett julklipp. Ja, okej. Okay. Do it. Det här är från igår. Så här kommer det. Det är så stört. Alltså, jag tycker verkligen hur du riktigt adaptade det här ylandet alltså. Ja, jag sa det. Jag trodde att jag var en ylare alltså. Ja, skitbra ju. Tack. Hur tycker du på ett skala 1 till 0 till 10? Hur stor sannolikhet är det att du skulle rekommendera mitt ylande till en bekant eller kollega? Ja, nej men en... alltså, för det känns som att det är inte riktigt så originellt att köra ylande. Va? Hur fan kan det inte vara originellt att gilla? Vad säger du till mig? Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Det känns som så jag tänker så här. Alltså, det var ett bra gillande. No doubt about it. Men det kan utvecklas. Men ja, alltså, så att jag skulle säga någonstans mellan 7 och 8. Jag vet inte. Ja, men fair. Fair. Okej. Okay. Ja. Nej, men jag kan, ja, men stark 7 då? Ja, men stark 7. Ja, för då har jag lite utvecklingspotential. Ja, mm. Du får lägga till någon knorr på slutet eller någonting. Du vet, Nej, men jag tänker att jag kan nog få till tonen bättre. Jag vill att den ska bli lite mer kuslig. Ah, så det ska vara liksom obehagligt att gå där nedanför. Om man skulle för just nu det. Så låter den, jag låter lite som en ledsen varg. Jag vill låta mer som en varulv. Ja. Det är klart. När du som insett nu, fan, nu har du precis blivit fullmåne och du har precis utvecklats liksom. Ja, så ni som förstår. Känner någon, eller är någon, som en jävel på att yla, tagga mig i något sånt här klipp någonstans på internet så jag kan få lite studiematerial så jag kan bli en bättre ylare. Det är helt rätt. Det här med ylandet, alltså jag upptäckte igår att det finns ju någonting till det. Det finns ju någonting skönt där. Det är bara för att skrika ut lite. För att då när jag ylade ut genom fönstret och sen för jag, så bara ballade ur, för det var folk typ där nere som började skrika och det bara så här. Och man hör, folk skriker ut all ilska. Det är ju verkligen ett ångestvrål. Ja. Jag tror faktiskt att det är bra. Men jag tror att det är så. Att det finns, alltså fruktansvåldet är mer än bara en kul grej. För att anledningen till att folk fortsätter göra det tror jag är för att de tycker att det är skönt. Och så sen så är det också någon slags gruppritual ju. Ja. Att man känner att alla vi bor i Flogsall, alla vi är studenter. Man får den här tillhörigheten. Mm. Ja, absolut. Och att det är skönt att bara ibland bara skrika detta ut. Ja, men tänk dig när man sitter, har du suttit en hel dag och pluggat och du liksom inte bara, och du bara känner bara, jag fattar typ inte den här skiten och jag håller på att bli lack. Ja, men precis. Och tänk bara för att få skrika ut då. Alltså, för det, man vill göra det, men man har ju aldrig gjort det. Eller jag har aldrig gjort det, rättare sagt. Nej, men jag säger det. Välkommen, kom till Frogs, alltså ska vi gilla ihop. Eller du kanske inte gilla det. Du känns mer som någon som bara, ja, jag är nog mer krigsvrål, tror jag. Ja, alltså krigsvrål, det sista vrålet. Alltså, jag tror det är dödsvrålet. Ja. Men jag tror det. Alltså du känner alltså som en fallen krigare, alltså som typ trillar ner någonstans kanske. Ja, men alltså, typ högt. du vet om det klassiska filmrollet. Ja, precis. Men typ när hjälten håller på att dö i filmen. Du vet så här, han fått inte nödvändigtvis hjälten tror jag. Men okej, men hjältens polare då. Ja, men han har fått typ han har fått två pilar i sig så ska han liksom slå sig ut det sista, du vet så här. Yeah! Okej, okay, Boromir. Vadå? Jag menar inte Boromir, men han är cool och så, men ja, om vad du heter det, han skådespelaren? Sean Bean. Ja, Sean Bean som alltid dör. Alla filmer. Ja. Och serie, fundera. Och serie. Tack ett jävel. Nu i veckan så droppade jag ju en sak för dig. Men jag kommer ju att röra mig ner mot Halmstad igen för att följa min dröm till att plugga till skådespelare. Min tanke är då att jag ska flytta ner till Halmstad och söka in till Omnejdens skolor. Alltså Göteborg, Malmö. För där... Men det ligger fler skolor nära Halmstad än vad det ligger runt Uppsala. Uppsala. Eller speciellt så ligger det fler skolor runt Halmstad som tar in i år. Ja, så var det. Ja, för Stockholm och Luleå ligger ju ändå relativt nära Uppsala.
Så att men tyvärr så tar inte de in för 2018 och jag vill börja nu. Nu, man vill inte så, vänta. Nej, så jag känner nu dags att ta tummen ur och köra. Nice, det är kul. Mm. Alltså det är inte kul att du ska flytta såklart, men det är ju kul att du följer det du vill. Mm. Ja, nej, det känns så, alltså det känns ju lite tråkigt, men nu har jag ändå börjat bygga här uppe och jag tycker det är fantastiskt att få bo med dig. Och så. Men jag kände bara att nu är det faktiskt dags att sluta bara prata om det. Det är dags att göra någonting nu också. Eller så. Jag flyttade ju hit för skådespeleriet också, för en av anledningarna var ju det. Men nu känner jag att nu har det tagit stopp liksom. Lite. Och då känner jag att det är dags att testa något nytt. Ja, nästa steg. Så att det här är ju sista avsnittet Filip och Ribbans podcast. Nej. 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 Det behöver det inte vara. Nej. Nej, men för jag tycker typ, jag vill ju fortsätta med det här. Det här tycker jag är superkul. Alltså att få terapi. Jag tänkte, ja, men få prata och bara få. Ja, jag tänker att det blir för dig och mig, så blir det ju nästan ett rätt så här bra sätt att fortsätta hålla kontinuerlig kontakt. Mm. Absolut. Också. Även fast man kanske hoppas att det inte ska bli så svårt ändå. Men man vet ju det när det man har mycket att göra. Men då är det kul att man har en schemalagd sak i veckan liksom. Exakt. Jag menar, för du kommer ju köra din masteruppsats nu. Mm. Vilket kommer ta sjukt mycket tid från dig. Du har en flickvän att tänka på. Jag ska börja nu söka in och börja hålla på och plugga på allt det. Det är lätt att man tappar kontakten. Det är väldigt lätt. Och även fast man inte menar det. Liksom, Nej, och jag är verkligen inte så bra på att hålla kontakten med folk jag inte träffar. Nej, det är svårt. Nej. Det är svårt, som du sa. Så jag tror att det är jättebra att bara fortsätta. Liksom. Eller jag vill i alla fall göra det. Ja, det kan bli spännande. Jag tycker det ska bli kul att följa då blir din resa. Mm. Resor blir det till de olika ansökningarna. Ja. Eller vad man kallar auditionsen. Auditions. Ja, auditions. vad fan säger man? Auditions. En audition, flera auditions. Jag tror det är audition också. Jag tror det är sån där, en av de orden. Så är samma. Ananas. Ananas. Flera ananasar. Ananasar. Ja. Nej, men spännande. Coolt. Ja. Förhoppningsvis. För det är det som är nice med att vi har lärt oss det här med att vi kan spela in. På olika ställen, ja. Ja. Mm. Ja, men jag tror verkligen på det. Och det ligger så jäkla bra också för jag har nu liksom, jag har faktiskt fått mina datum också när jag ska söka in, vilket jag tycker är väldigt skoj. Men det roliga är att hur de ligger, för de ligger liksom två måndagar i rad, vilket betyder att jag kommer kunna rapportera tillbaka liksom perfekt, eller rapportera direkt på onsdag typ hur det gick. Asbra hörde du. Men sen är det också att alltså kommer mitt flyttlass att gå den 12 februari kommer jag flytta. Perfekt, då hinner vi dra på Alex och Sigge live i Stockholm. Ja, yeah. Det var med tanke i det. För att det är ju ingenting man vill missa liksom. Ja, det är bra. Supertrevlig grej att göra. Faktiskt. Precis. Nej, så jag kommer att flytta. Med snabba steg mot drömmen. Tack för mig! Jag var och grävde i min dagbok, eller min loggbok eller vad man vill kalla det. Jag för ju loggbok typ över mina dagar så att man ska få lite koll. Mm. Och hittade då ett kul dokument som jag hade skrivit starka insikter tror jag hade skrivit, eller så här intrycksrika situationer. Mm. Och så hade jag samlat då fyra stycken händelser. Alltså ibland så finner man ju sig själv i situationer där man känner extra mycket. Ja. Alltså det behöver inte vara någonting speciellt, utan det kan vara en vardagssituation. Alltså när man bara blir väldigt, ofta i samband med att man mår, alltså det är en väldigt stark känsla, man kan må väldigt bra eller väldigt dåligt eller så. Ja. Jag ska illustrera med exempel, tänker jag. Mm. Och då, jag vet inte riktigt var det här kommer landa. Okay. Nej, kör. Så jag kör dem och sen så får du betygsätta det som
betygsättas kan. Ja, absolut. För att, ja, alltså en av dem, eller den första jag tänker är väldigt enkel. Och den var när jag kom cyklande till, jag skulle träffa min klass och vi skulle göra tacos hemma hos Anton som bor i en student så här, lägenhet. Och jag kommer dit, jag cyklar dit och så ställer jag mig. Och känslan uppstår då när jag precis låser cykeln och jag tar upp, jag har en ICA-kasse där jag har drickan som jag ska dricka ikväll i. Och jag har lite musik i hörlurarna och det är så här mörkt ute, det är kväll. Jag släcker mina lysen på cykeln, plockar på mig dem, tar min ICA-kasse och så här ringer på så här porttelefonen. Och, bara, och den känslan jag kände då var ju bara så här, det är det här som är studentlivet. På något sätt, att cykla till sina polare för att laga tacos och man har sprit i en ICA-kasse. Och det finns ju inget speciellt med den situationen, men jag kunde inte låta bli att uppskatta den så jäkla mycket. Alltså tillräckligt mycket för att jag skulle skriva, alltså jag pausar allting och bara skriver ner det i min telefon. Ja. Vad är det i det som gör att det blir starkt? Är det någonting hos mig eller? Nej, men jag tror att det måste väl vara någon slags förväntan på kvällen. Alltså det här att det finns så mycket, det kan ta så många alltså svängar just därifrån. Från där du är just nu kan det gå verkligen precis hur som helst. Alltså det är liksom, det är så många öppna vägar. Ja, och att man på något sätt är en, alltså är en stereotyp så tydligt, inte på ett negativt sätt utan att man så här, det här är så studentigt på något sätt. Ja. Eller fast det är ju inte bara studentigt utan alla kids. Alltså yngre också, alltså kids. Jag menar gör det också. Alltså jag menar att man har gjort det hela livet, men sen på något sätt någonstans på vägen så kanske man slutar och börjar ha middagsbjudningar istället och folk kommer med vinflaskor med rosetter på istället för att man kommer en Saranoff och Fanta Exotic Thrill i en ICA-kasse liksom. Ja. Förstår du vad jag menar? Alltså, ja. Men det var någonting där just med att jag tyckte, ja men skitsamma. Kan det inte vara just det att kanske faktiskt, kan det vara så att det var första gången som du kände dig som en studenta? Att du liksom, att du stannade upp och reflekterade över att du har haft, nu har du liksom, att du har gått från att du har gått från den här kidden som är Fanta Exotic och vodka. Alltså att det blir en sån här face shift eller vad man ska säga. Ja, kanske. Att det är liksom att du har nu nästa mål. Ja, men jag tror snarare att det var att jag kände som att jag gick tillbaka till det för att jag slutade. För att jag har inte varit så bra student för jag har alltid jobbat samtidigt. Under hela min kandidatexamen så jobbade jag ju nästan heltid. Eftersom jag tog inga lån. Men just det. Så att jag missade ju mycket av studentlivet på grund av det. Mm. Vilket jag inte ångrar, men jag kan på något sätt tycka att det studentlivet är väldigt unikt och man kanske borde låta det ta större plats än vad jag gjorde kanske. Men ja, det är ingenting jag ångest över. Men jag skulle nog ändå rekommendera, om någon skulle fråga mig skulle jag säga så att det är nice att slippa lånen. Så att har du ett kul jobb, gör det. Men annars så, alltså jobba inte med någonting du tycker är tråkigt för att och samtidigt missa studierna. Då är det bättre att ta lån. Det kostar ingenting att låna pengar. Och så ha ett kul studentliv istället. Det är liksom 2-3 år av ditt liv. Ja, men exakt. Liksom, det tycker jag ändå. Ja, men det var väl det. Jag tror det var det att jag kände att jag är student och det är okej på något sätt. Ja. Ja, men där tror jag faktiskt att du summerar upp det. Alltså just att det är okej. Alltså det är liksom, fan, nu mår jag... Ja, men jag är det och jag var på något sätt stolt student. Det var inte så farligt att ha en ICA-kasse. Det var inte så farligt att komma och cykla. Alltså du vet, det var bara härligt. Ja. Mm. Det var ett cool. Och den andra skiljer sig lite. Det var när jag var på Psyfest, tror jag det heter. Förra året så har vi ju en gemensam vän. Eller två gemensamma vänner som är tillsammans med varandra. Blir det ju. Timmy och Sidi. Ja. Som förra året var med och arrangerade en science festival på Fyris Hallen tror jag det heter. Ja, en stor grej där det är liksom som en festival eller som en, ja, typ som en festival fast det är bara massa forskare som har massa olika experiment med sig och uppfinningar och man får så här, det är mycket hands on och det är mycket riktat för eller vad människor i alla åldrar, studenter och så, men det var mycket för barn också. Okej. Vilket jag inte riktigt var beredd på. Jag gick dit själv för att så här, det är kul att kunna komma dit och kolla vad de har gjort. För de höll ju på att planera det här i liksom halvår mer. Säkert innan. Det var ett jätteprojekt. Jag vet inte. De slog också besöksrekord. Jag vet inte hur många tusentals människor det var under de där 2 dagarna. Shit, vad coolt.
Väldigt coolt, väldigt coolt. Jag var på förut en föreläsning där om hur man överlever en zombieapokalyps. Det var en kille som jobbade med det. På riktigt? Mm, wow. Sjukt. Ja, men det var inte det jag skulle säga. Det här jag var nästan så att jag fick tårar i ögonen när jag slogs av det här momentet då. Mm. Och det var när jag såg de här barnen som var där. Som... De var så här nyfikna på något sätt. Alltså jag tror det var när jag insåg att hela allt det här, alltså om det bara var för barnens skull, så var det tillräckligt med marginal. För att de här barnen var så nyfikna. Man behövde inte tala om för dem att de skulle försöka göra om eller testa eller hur de skulle. Alltså de här barnen var ju nyfikna av sig själva. Mm. På hur de skulle sätta ihop någonting för att det skulle ändra färg eller hur de skulle bygga någonting. Alltså de byggde stora torn och det var liksom ingen annat barn som förstörde de där tornen, utan de, alltså det var den här nyfikenheten hos barn, tror jag det var jag slogs av, som är ju helt otrolig. Och hur viktigt det är lite det som vi pratade om förra avsnittet också, det här med kreativitet och hur viktigt det är. Men just barn är så... Alltså man kan säga vad som helst om så här bortskämda barn och barn som skriker till höger och vänster. Men barn är ju fantastiska. Alltså på något sätt den här rena nyfikenheten ett barn kan ha är ju typ det mest värdefulla ett samhälle har. Ja, verkligen. Och jag tror att det slog mig så jävla hårt när jag var där. Just när man såg de här barnen. Och sen så såg man de här äldre forskarna. Och sen så insåg man liksom att ni forskarna och vi är liksom bara där nästan på grund av barnen, och det är liksom så viktigt. Ja, verkligen. Och häftigt. Ja, shit. Coolt att se. Kan jag tänka mig. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska bäst beskriva det, men det var verkligen den där känslan av att hur häftiga barn är egentligen. Ja. Ja, jag förstår verkligen vad du menar. Det är alltid fint att se någon uppslukad av någonting annat. Ja, precis. Att visa den här liksom totala nyfikenheten och bara, jag vill lära mig mer just nu. Jag vill förstå. Ja, och att man behöver inte tvinga barn att lära sig någonting. För barn är ju på något sätt förprogrammerade till att vilja lära sig allt. Ja, men någonstans där på vägen i vårt skolsystem så tränar vi bort den där egenskapen hos så många barn. Ja, det är väl antagligen att man fått x antal nej. Nej, gör inte det nu, utan nu ska vi göra detta. Ja, men jag vill göra det här. Jag är nyfiken på det här. Ja. Jag tror, jag har sagt innan också, jag tror ju inte att det handlar om att vi ska lära barn saker vi tycker är viktigt. Jag tror det är bättre att vi bara hjälper barnen att lära sig hur de lär sig bäst. Ja. Och sen så kommer det inte vara problem. De kommer lära sig exakt allting de behöver. Jag tror man ska lita mer på att barn lär sig det som behövs. Mm. Ja, för att, faktiskt. För det här tänker man att man måste lära, alltså att man ska fylla upp en unge med information så de klarar sig i livet. Jag tror det är en rätt gammal tanke. För att ett barn nu kan ju processera mer information än vad någon fullvuxen människa kunde göra för liksom 20 år sedan. Ja. Tror jag. Exakt. Alltså med tanke på hur tränade de blir till det här informationsflödet med sina iPads eller telefoner så tidigt. De har en helt annan förmåga att suga åt sig kunskap. Ja. Ja, det är väldigt häftigt. Tror jag. Ja, men jag tror det. Det känns så i alla fall. Just, alltså, för det, just att växa upp i ett samhälle där allting är så tillgängligt. Liksom. Och ja, och då blir det viktigt. Eftersom allting är så tillgängligt så blir det viktiga ju hur man kan sortera informationen. Källkritik och hur man kan lära sig själv. Autodidaktik och allt det där. Ja, exakt. För då är det nu, för nu. För att om inte skolsystemet bara liksom plockar upp det och tar upp det i sitt utlärnings och använder det som utlärningsgrejer, verktyg, så kommer ju barnen, om de fortsätter köra den gamla stilen, så kommer folk inte, då kommer de inte plocka upp någonting nytt eller börja plocka upp onödiga saker. Och det är dumt att man lär dem att, alltså det är inte bra att alla lär sig att tänka likadant, eller det blir svårare och svårare att komma på originella idéer. Ja. De mest kreativa människorna kommer till slut i de som hoppar av skolan. Eller så är det ju typ nu. Ja. Och så ska det inte vara. Liksom. Nej. Nej, så det var tvåan. Mm. Och sen så hade jag som handlar mer om det här med att man kan uppskatta det man har. Mm. Så skrev jag kaffe i solen.
Och jag kommer inte ihåg om det är så att jag skrev det här till dig eller om jag bara skrev ner det till mig själv. Mm. Men så har jag skrivit så här. Alltså, du skulle se mig nu. Sitter på en schysst parkbänk utanför campus, precis vid en stor park. Solen skiner och det finns inte ett enda moln på himlen. Här sitter jag i ett par ljusa jeans, istoppad mörk jeansskjorta, beige kavaj och ett par svarta skor. I knät har jag en MacBook Air och på min vänstra sida, på samma bänk som jag sitter på, står en kopp kaffe och ryker. På den högra sidan, nedanför bänken, bredvid mina fötter, står min bruna läderväska lutad mot bänken. I lurarna spelas Mumford & Sons. Livet kanske inte behöver bli så mycket bättre egentligen. Mm. Det var allt. Ja. Jag minns det sms:et. Ja. Uh-huh. Det var det är så enkelt och tacksamt. Alltså jag tycker det är bara liksom det är det här vilan i det. Alltså det är sånt lugn. Alltså, ja. Och jag minns det så sagt. Ja, för jag minns att jag minns just också att jag minns det sms:et var just det för att det var liksom så här. När jag läste det, man blev lugn av det. Man bara, där vill jag vara. Det lät mysigt. Ja, exakt. Och det är så sjukt, hur enkelt. Ja. Det där kostar ju inga. Jag sitter där med en kaffe som jag köpt in på Ekonomikum för 10 spänn typ. Mm. Och bara sitter där i solen med min dator. Och har det rätt gött ändå. Ja. Det spelar inte roll vilken dator det är ju såklart eller vad man har för kläder på sig. Men det var bara hela grejen. För att det är också sådär en situation när man blir helt plötsligt så här hypermedveten. Ja. Lite. Och det är lite det som är gemensamt med de andra två minnena också. Mm. Men är du med lite på vad jag menar nu när jag säger så här starka intryck? Ja, starka absolut. Insikter. Saker som att, liksom bara stannar kvar i hjärnan. För att i det första så insåg jag nog det här. Alltså precis, jag är student och det är okej. Alltså hur härligt det kan vara ibland att bara få vara en stereotyp. Ah. Att det finns något fint i den tillhörigheten. Och sen det andra var ju att barn är fantastiska på något sätt. Mm. Eller på flera sätt. Och det här var ju då att hur bra livet kan vara egentligen. Utan att det är fyrverkerier och hög volym. Ja. Och verkligen. Den fjärde då, punkten. Så var jag ju med i ett forskarprojekt förra året som berörde hanteringen av romer i Sverige. Mm. Och så var vi ju då 60 personer som hade valts ut i olika åldrar och skeden av livet. 60 då, medborgare. Och sen var det även forskare och politiker från nästan varje parti. Som var där. Det var en 3 dagars lång studie egentligen. Där vi fick föreläsning av ambassadören från Rumänien. Och någon EU-parlamentarien och nationalekonom och polisen. Och, ja, du vet, det var verkligen 360 grader av information kring situationen. Och det förändrade min syn på det grundligt. Det var bland det starkaste jag varit med om. Ja. Men det gjorde ju att man började läsa lite mer om det där. Men den här situationen som uppstod hade ju inte egentligen med det här att göra. Men det hade att göra med att jag läste en artikel, en väldigt arg artikel. Mm. Om någon som tyckte att det var förjävligt hur romer skräpade ner. Ja. Och ville då att man skulle så här, straffa dem på något sätt eller det var... Ja, man blev värd på dem. Bara, men de kan komma hit och men om de ska hålla på att bo i våra skogar eller på våra parkeringsområden så kan de väl städa upp efter varandra. Sen kan man ju tycka att det är sjukt i sig själv att man säger det. Men skit i det. Men då tänkte jag på en sak. För att min mellersta bror, Adam, jag kommer ihåg när han flyttade hemifrån. Aha. Och hur stökig hans lägenhet var i början. Ja. Alltså så här, jag tyckte ju då att det var väldigt så här smutsigt och ostädat och hade svårt att förstå varför han var sån.
Alltså precis som den här människan som skrev artikeln, den här arga artikeln, så kände jag mig lite då riktad mot honom, att hur svårt kan det vara att bara ställa upp. Ja. Men sen så fick Adam heltidsjobb, och eller fick då där jobbet han jobbar nu med IT, och han får jobba med programmering, han får jobba med någonting han verkligen älskar, och han får jättemycket feedback och en meningsfullhet, tillhörighet, han verkligen känsla att han bidrar till någonting större. Och hiphop, så var hans lägenhet så mycket mer välstädad och fin och organiserad. Så att ja, den sits alltså, jag tror det är svårt att prioritera städning om man inte har grundläggande saker fixade först. Ja. Är du med på hur jag tänker? Ja, jag tänker att jag tror det är svårt att om man inte har ett jobb och man får livnära sig på att be om hjälp av andra, alltså då tigga pengar. Och om man då bor i skogen, så tror jag att det är svårt att se skräpet. Ja. För att det är så jävla orelevant. Ja. Om man är så här, bara, jag måste hinna lösa 10 kronor så att vi kan få liksom betala, så att vi kan få vara inne på det här berget i natt. Så att min 12-årige son inte ska liksom behöva frysa i natt. Jag tror att det är svårt då att tänka så här, ja, men jag måste nog plocka upp plastet också, för det ser inte så trevligt ut. Och det som blev så starkt i den situationen var ju att det är så annorlunda. Alltså trots att vi människor är så lika, vi är ju vi är mer eller mindre exakt samma genetiska uppbyggnad. Och man ser ju på exakt samma situation så fruktansvärt olikt alla andra. Ja. Riktigt spännande. Ja, det är det verkligen. För att jag menar, hur många tänker på det på det sättet liksom? Nej, och jag tror inte att jag hade gjort det innan heller. Jag tror det var därför det blev starkt för mig när jag väl insåg det. Ja. Att det blev så här, wow, vad jag tycker ju mycket ofta och säger ofta att jag tänker så himla mycket. Men ibland så blir jag så här, fast vad tänker jag egentligen på? Ja. För att allt tänker jag inte på, alltså uppenbarligen. Alltså när en ny tanke som den kommer upp och man bara säger wow, blir helt ställd av den, så blir man att säga, jag borde kanske utmana mitt tänkande mer. Ja. Ja, men verkligen. Allting är ju relevant. Och menar, eller så, allting handlar ju om situationen du är i. Och liksom i den situationen så handlar det om vad som är viktigt. Alltså liksom så här prio för att ta det vidare i livet, antar jag. Alltså ja. Vad behöver jag för att överleva? Och vissa, och till exempel då som Adam då, när han har fått allting som han liksom, ja, nu tjänar jag pengar, nu har jag har ett purpose liksom, nu har jag det här. Ja, om man jag bara, får en trygghet, då, det då blir, jag tror att det blir lättare då att se var, alltså se bara, oj, men shit vad smutsigt det här inne. För att då liksom, då är det nästa steg. Ja, för att jag känner igen mig i det också. Alltså men sen, men på ett sätt känner jag mig på, alltså på ett sätt, som när jag till exempel jobbade i krogbranschen, då hade jag också lättare att, fast i och för sig, det var när jag började, när jag kände att jag inte faktiskt, nej men det är fan som var sjukt, när jag kände att jag inte alltså, gav någonting längre till ett ställe, till exempel Liams, du vet, så att jag inte att jag inte kände att nu fan, jag är inte så taggad på det här längre. Då sjönk ju faktiskt mitt, hur det såg ut hemma på mitt rum också. Ja, på något sätt så speglar den omgivning man skapar själv, alltså som i sin lägenhet eller i sitt rum. Det speglar på något sätt ens tillstånd in i huvudet också. Ja. Och det kanske ännu mer det jag menar, just det att man får perspektivet att man måste förstå att jag upplever ju världen utifrån min referenspunkt. Ja. Och alltså, jag tror att många människor kan skriva en sån här artikel och säga att ja, de blir arga, det sitter någon och tigger, eller nu smutsar de ner och sånt där. Men istället så borde man nog fråga sig, vad skulle jag behöva vara med om för att jag skulle göra samma sak? Snarare än att ställa sig frågan att varför tänker de inte mer? Varför tänker de inte på oss? Eller varför tänker de inte på att det där, hur det blir för andra? Att istället ställa sig frågan, vad skulle jag behöva vara med om för att jag skulle agera likadant? Den frågan är så enkel, men den är så ovanlig att ställa. Ja.
Ja, verkligen. Och det var starkt, tror jag. Jag tror det är nog det jag menar. Det är så. Ja, så precis. Att man liksom, försöker sätta sig i deras skor, helt enkelt. Alltså, exakt. Och det är någonting man inte... Och det är ju svårt att göra det. Alltså, det är ju alltid svårt att försöka. Men jag tänker också bara just att om man ens försöker så är man ett steg på rätt håll. Alltså, så. Ja, och det finns ju faktiskt givetvis studier på det här. Alltså, att empati går ju att träna upp. Det är ju en förmåga som man tränar på, det här med att ta någon annans perspektiv. Varenda gång du gör det så blir det enklare. Mm. Eller mindre svårt till en början då, såklart. Ja, exakt. Så är det. Häftigt. Så att, vad har vi då? Vi har studentlivet, vi har nyfikna barn, vi har kaffe i solen och perspektiv på livet. Mm. Och finns det någon, den röda tråden var egentligen att det var så här starka intryck ju. Ja. Vad är dina tankar? Jag skulle säga att jag tycker att det är, för det första tror jag att man borde börja göra sånt här. För att jag tycker att det är, jag tror att det är väldigt viktigt att uppskatta och se känslor. Alltså på ett sätt, alltså såna här. Vad menar du att man reflekterar? Ja, precis. Att man tar sig bara, shit, nu mår jag bra. Och vad är det som skapar att jag mår bra? Jo, solen skiner. Jag har inte så mycket stress. Eller så här, du vet att man liksom, eller bara, men varför är det så här? Alltså att man sätter sig ner och faktiskt skriver, alltså liksom bara, alltså du behöver inte skriva en roman, men att man liksom tar tiden och gör sånt här. Mm. För jag tror att det är viktigt att, för att jag tror man får en större uppskattning för situationen om man kan sätta det på papper. Ja, men verkligen, det tror jag också. Sen vet jag, tyckte att det var någon så här jätteröd tråd mellan de här, utöver att det var starka intryck. Det är väl egentligen, men kanske perspektiv. Ja. Alla de handlar ju om att man, alltså att jag såg mig själv som student, eller på något sätt såg de andra studenterna. Ja. Nej, jag tänker att du tar ett steg tillbaka för att se dig själv, var du är just nu. Det är lite det som är... Ja, att man går, steppar ut ifrån sig själv en stund. Mm, precis. Du ser inte dig, utan du ser situationen i helhet. Ja, exakt. Ja, bra. Jag håller med. För det var ju det som hände på något sätt. Ja. Utanför. Mm. Ja, jo, men så säger vi. Tack för mig. Hur ser det ut nu resten av veckan för dig? Helg och liknande. Ja, precis. När ni hör det här så är det ju fredag. Men så det som det har handlat mycket om den här veckan för mig har ju varit att så här, hitta tillbaka till alla mina vanor och rutiner nu efter jul. Ja. För det blir ju automatiskt så när man är iväg, speciellt om man är, för om man kommer hem till sin hemstad igen, för då blir det som att man går i regression, och speciellt ännu mer kanske när man drar på semester, så är det som att alla de här rutinerna knyts upp och försvinner. Så det handlar om att hitta tillbaka till dem ju, att komma igång med yogan och meditationen, och jag brukar vila mitt på dagen och här, bara lyssna på ljudböcker och få in den rutinen igen. Ja, just ljudböcker, det är ljudböcker. Bra påhitt. Fy fan vad bra jag älskar ljudböcker. Ja, det är så bra. Alltså det är verkligen helt fantastiskt. Speciellt för oss som tycker det är lite svårt att läsa böcker också. Ja, precis. Och men jag kan ju lyssna på böcker hela tiden. Konstant. Jag kan konstant plocka in information. Ja. Inte hela tiden, men i alla fall när jag gör någonting som är liksom bara, vet, så här enkel fysisk grej, typ laga mat. Ja. Då kan man ju lyssna på någonting. Beroende på vad det är för bok också, tror jag. Ja. Och just det där med, alltså beroende på bok, tänker jag liksom att, för jag har insett att jag verkligen, alltså hur enkelt jag har att lyssna på självbiografier. Du hittar din grej. Jag har sagt innan, men jag säger det igen, alltså det är verkligen, det är min grej, självbiografi, för jag försökte, eller jag lyssnade på Malcolm Gladwells David Goliath. Mm. Och den är ju skitbra bok, verkligen. Alltså jättebra. Men den är rätt köttig typ. Ja, det tog mig lång tid. Alltså verkligen lång tid. Jag lyssnade nog inte mer än en timme i stöten på den. Mm. Men sen så dagen efter så drog jag igenom, eller på två dagar, alltså när jag var klar med Malcolm Gladwells bok, så började jag lyssna på Robert Gustafsson. Det tog mig två dagar att lyssna igenom 10 timmar på den. Ja, det alltså, är annorlunda, får man säga. Ja, och de är ungefär lika långa, på Malcolm Gladwell tog det drygt en vecka. Så jag menar, det säger ju en del om hur, alltså så om mig, tänkte jag. Alltså, jag vet inte riktigt, men just bara att det är så coolt att man kan hitta
Att jag, ja. Jag har aldrig kunnat säga att jag har verkligen, jag lyssnar på självbiografier, det är min grej. Ja, men jag tror det är viktigt att man ändå ställer sig den frågan. Att man så här, vad är min, alltså vad är lättast för mig att läsa? Och då finns ju många roliga följdfrågor till det ju, som vi kan ta i ett annat avsnitt, för det börjar bli ont om tid här. Men det är ju intressant. Jag tror att man ska försöka, oavsett om man läser böcker eller lyssnar på böcker, försöka fråga sig det. Liksom, vad är min nisch, eller vad är mitt intresseområde? Ja, verkligen. Och, ja, så det är ju en sak som jag har gjort i alla fall. Försöka ta sig tillbaka med de här vanorna. Och med det inräknat även sömn. Att man ska komma in i dygnsrytmen. Ja, sömn dock. Ja, det är ingen enkel sak. Nej, det är verkligen inte. Det är någonting jag har haft jävligt stort problem med nu. Sen jag kom tillbaka till verkligheten igen. Du hade ju problem med det innan också. Ja, men det känns som att det är värre nu. För jag har typ svårt att komma upp på morgonen nu också. Det har jag inte haft innan. På samma sätt. Nu kan jag liksom, alltså nu kan jag vakna på morgonen och somna om igen. Och fast att jag har massa larm på, så sover jag igenom alla larmen. Och så det är inte så kul. Nej, det är det inte. Men jag kände det nu faktiskt efter att jag jobbade nu på shotluckan. Så när jag väl gick och la mig, så sov jag sov så rofullt. Alltså det här, jag kände liksom att ja, du sov alltså bra. Jag var värd den sömnen. Alltså här bara nu, fan, jag har förtjänat detta. Detta ja, var, men det kan jag verkligen förstå. Men tror du inte det kan göra att man är lite mer fysiskt utmattad också, och psykologiskt såklart. När man tar ut sig mer så blir det automatiskt enklare så. Ja, nej, alltså jag gick och la mig för sent ändå, men alltså det var efter jobbet. Men det var väldigt, men jag kände så här, när jag väl bara, fan, nu ska jag fasen sova. Nu, jag förtjänar det här. Det är liksom, det var stärkande typ. Jag vet. Ja, men jag tror jag förstår vad du menar. Nej, det var coolt i alla fall, skönt. Ja. Kritisk sömn, ja. Sov bättre. Ja, alltså vi borde ha ett podd om sömn bara. Det finns så mycket skrivet av det, om det, som är så intressant. Ja, verkligen. Ja, men och för dig så ser det ut nu kommande. Vi ska äta tacos ju. Herregud, på fredag. Taco middag och vin och utgång. Ja, det ska bli superskönt faktiskt. Det är dags förhoppningsvis så hinner vi ut den här gången. Vi fastnar inte på förfesten. Ja. Som vanligt. Anna. Ja. Nej, men det ska bli jättetrevligt faktiskt, känner jag. Jag behöver det. Lite gött häng och tacos. Det ibland så är det man behöver bara. Ja. Och ikväll torsdag så ska jag också tillbaka på och köra ett pass på shotluckan. Och även på lördag. Vad sa du, på torsdag? Ja, idag torsdag. Idag kör jag pass. Ja, igår och, för er som lyssnar. Och på lördag också kommer jag köra. Det ska bli skönt. Faktiskt. Så får det bli. Ja, och sen vila söndag. Yes. Ja, så får det bli. Definitivt. Ja, men vad har vi snackat om idag då? Att plugga, plogstavålet, stärka intryck. Du ska flytta. Ja. Och hitta sina vanor efter julen. Bok, nisch och sömn. Det har varit ett spretigt avsnitt, du. Ja. Men så är det ibland. Ibland går det inte ens bara. Ibland finns det inga röda tråd. Det här är en av de gångerna, tyvärr. Ni som lyssnar, det är... Vi bestämmer inte allting i förväg och ibland blir det så här. Åh, hur fan. Nej, men det har varit ett mysigt avsnitt. Så länge man gör sitt bästa, va? Eller, ja, det är tanken som räknas. Det gör vi. Ja, men... Ja, ska vi runda av här? Ja, tror jag. Så med allt detta sagt, tack för oss.